Rättigheterna till Sagan om ringen har ju blivit sålda igen. Visst är det fantastiskt, vi kan få ännu en remake. Nej tack, jag är inte så sugen på ännu en remake. Nej, alltså säkert inte av de här filmerna, om det är det de tänker. Det finns inte mycket att förbättra. Nej. Man skulle kunna uppdatera effekterna lite grann så att vissa scener inte ser 20 år gamla ut. Där är några scener typ så, när det är typ väldigt utzoomat och de har typ så här någon sorts miniatyrversioner av karaktärerna, där man bara, det här är ju PlayStation 2-grafik. Det är otroligt få ställen ändå alltså. Risken då är ju att man kanske börjar uppdatera lite mer, typ som George Lucas gjorde, bara slänger in en massa annat skit också. George Lucas här nya versioner av Star Wars-filmerna, det är verkligen som att någon unga har hittat så Action Essentials och bara, åh, nu ska jag slänga det här på lite allt möjligt. Det kommer inte mycket bra i den här franchisen just nu. Nej, alltså speciellt den här jävla Rings of Power. Jag såg 2 eller 3 avsnitt. Jag klarar typ inte mer än det. För jag kände typ bara att jag bryr mig inte ett piss om detta, verkligen. Det enda positiva jag skulle kunna säga om den serien är att de försöker ändå göra en ny story. Det är inte en remake, utan det är någonting nytt i samma universum. Sen är det ju inte bra. Men god tanke i alla fall. Jag känner att om man gör en remake på någonting som Sagan om ringen, det kommer bli hatat på automatik. Alltså de fattar väl det. Men det är väl det, folk kommer att hata Glo ändå för att se hur dåligt det är egentligen. Om man ska göra en remake på Sagan om ringen, vänta 100 år. Mm, ja men typ. Vänta lite längre än så här i alla fall. Till att folk kollar på den och typ tycker att alla effekterna bara typ, det här är ju typ så, det går ju inte att titta på liksom. Det är ju inte på den nivån. De flesta effekterna håller fortfarande. Men för de gjorde ju väldigt mycket så att de använde bara CGI-effekter när det verkligen behövdes liksom. Det var när bara, vi kan absolut inte göra detta på något annat sätt, så då använder vi det. Det är ju oftast en bra approach att ha liksom. Jag såg också någon som la ut hur de antagligen kommer att göra, va? En bild med typ 20 filmposters. Legolas-filmen, Gandalf-filmen. Nej. Och sen så här samlas alla karaktärerna i första Sagan om ringen-filmen, va? Och sen sprids de igen till nästa. Så att det kommer bli typ Avengers. Det är typ Marvel. Ja, ja, Marvel-approachen. Nej, jag vill spy på det faktiskt. Stop it. Get some help. Det är det de har gjort med Star Wars. Det är det som har fått mig till att inte bry mig om Star Wars längre. Jag var ändå ett väldigt stort Star Wars-fan innan. Och nu är det verkligen bara, jag vill inte se någonting som man måste ha att göra med. Jag är inte alltid emot att man liksom låter berättelsen spreda ut sig på det sättet. Men det är lätt att det blir att man drar det alldeles för långt. Jag tycker Marvel har absolut gjort det. Jag tyckte det var en cool idé, typ fram till första eller andra Avengers-filmen. Sen dess har jag inte brytt mig överhuvudtaget. Och så kanske man kollar på en av de här Avengers-filmerna och så är det typ någon referens till någonting i typ så här: Ant-Man and the Wasp. Och man bara så här, jag tänker aldrig kolla på den filmen i mitt liv. Självklart så är det nice om man kan typ ha lite så extended universe. Och jag menar, det har ju funnits med Star Wars innan också. Det har varit många typ så, alltså Star Wars-spel och sådana grejer som har liksom utvecklat loren och sådana saker. Men det hade hållits på en lagom nivå. Men det är nog mycket också att det är så många som gör det nu. Att det är både Marvel, det är DC med deras filmer och det är Star Wars. Och det känns som att detta skulle kunna bli nästa de drar ut. Remakes kan vara okej. Jag tycker verkligen det. För det finns ju exempel på remakes som ändå är bättre än originalen eller typ så här. Gör någonting nytt av det. Ja, det är fint att göra remakes ibland. Det är liksom ett sätt att hålla en bra story vid liv. Men man behöver inte göra det en gång var 10:e år. Som att det är liksom bara, nu kommer de schemalagda remaken. Ja, men ungefär. Det finns ju hur många remakes och omtolkningar som helst av typ Shakespeare-pjäser. Och de är ju 500 år gamla. Det har kommit remakes hela tiden. Och det är därför de fortfarande lever. Det är därför folk fortfarande minns dem. Alltså i grunden är det ju inte fel. Bara överexploita inte det. Det som oftast blir fel med de remakes som görs nu och som görs på det här sättet är att de endast gör de här remaken för att de vet att det kommer tjäna pengar. Sen om det blir en bra film eller serie eller whatever, det skiter vi. Det är ingen som har typ så här sett att bara, ja, ah, här fanns potential i originalfilmen, men de här grejerna kan man tweaka och göra bättre. Nej. Utan det är typ så här, ah, filmen var perfekt från början, men vi vill tjäna pengar. Det är väldigt genomskinligt och väldigt ihåligt det som kommer ut av det. Liksom. Jag hoppas, jag vet inte vad jag hoppas på att de gör. Ingenting egentligen, men det kommer de inte göra. Jag hoppas som bara, nej, vi ångrar oss. Ja, precis. Vi är inte taggade alls på vad det här än blir. Men vi hoppas det inte är peace i alla fall. Är ni taggade eller? Skriv i kommentarerna så ses vi i nästa video.